Och nu har då Uffe monterat. Uffe och Tis håller på att gjort egna fiskfällor för de ska fiska och sen ska de tillaga, eller be köket tillaga deras fisk till middag. Här i lägger vi vattenblom. Och så drar du. Och pumpen ner. Och när det kommer en fisk. Oh my god. Nu är det i fisken. Och vattnet rinner ut. Väl blir det fisk till middag. Det blir det. Vi ser vad som fångar första fisken. Jag har en hand. Vi har två helt olika metoder. Simmar han inte? Vi återkommer om cirka 2 timmar. Den andra fångsten kommer då. Ja. Hej så länge. Hejdå.